Aron Lindström, du gör alltså din tredje gala. Du är nog en av de få aktiva som faktiskt har varit på alla tre galor. Hur är det att vara här igen då? Ja, det är jättehärligt. Det är jättebra stämning tycker jag hittills. Det är superkul. Har det blivit någon utveckling skulle du säga från 2 år sedan och nu? Ja, så menar du på galan här? Ja, jag har inte kommit in. Jag har bara gått på mattan nu. Så det är, men än så länge så känns det riktigt bra. Mattan har blivit lite bättre kanske? Ja, men det känns faktiskt lite bättre när man går på den. Vad har du för förväntningar på kvällen? Ja, men det är, jag har bara förväntningar att det ska bli en rolig kväll. Det är den enda förväntningen jag har. Aron, tack så hemskt mycket. Ja, tack själv.